Garantiklockan är i bild. Innan den har kommit ner på noll så kommer ett samtal att kopplas in. Vi startar klockan på 2, 1. Där startar vi den. Innan klockan är nere på noll så kommer vi få in ett samtal. Vi kommer förhoppningsvis få in vår vinnare av 45 000 kronor. Detta har aldrig hänt. Detta är Ringolings 100:e avsnitt. Det här är helt otroligt. Innan min garantiklocka är nere på noll, då kommer vi få in ett samtal. Jag och Amanda kommer få dela ut 45 000 kronor till den personen som har rätt svar. Du bestämmer helt själv om du vill vara med och tävla eller inte. Det är helt upp till dig. Men vill du vinna 45 000 kronor så är det läge. För innan klockan är nere på noll, då kommer ditt samtal kopplas in hit. Nu är det mindre än 30 sekunder kvar. Och det är 45 000 kronor. Mindre än 20 sekunder där. 0993. 0993 är telefonnumret in hit. 45 000, Amanda. Förstår du detta? Vilken sekund som helst. 10 sekunder. Det är mindre än 10 sekunder nu. Det är helt galet. När som helst. Hallå, hallå. Vad har du för svar åt oss? Jo då, svaret som jag har. Det är andra fönster på höger sidan av bilen längst upp. Det finns två, alltså det är två små fönster. Och på vänstra bilen är en här fönster. Den är flickan som är lång och svänger. Okej, okay, min vän. Vad heter du för någonting? Jag heter Färsi. Jag heter Vilje Färsi. Du har vunnit 45 000 kronor! 45 000! Vi ska titta på svaren. Okej, okay. Rosetten i ena håret och så fönstret där på höger sida som du sa. Ja, och sen också ena knappen. Jag tänkte också på det faktiskt, men jag var lite liksom. Jag men du, det räckte med ett svar. Min vän, du har vunnit 45 000 kronor. Hur känns det? Känns det bra? Det känns jättebra, men en fråga. De här tjejerna som finns i TV, liksom, de pratar inte, det är inte de som pratar, va? Varifrån kommer du, min vän? Vad sa du? Varifrån kommer du? Varifrån ringer du? Jag är från Iran. Men du ringer inte från Iran? Nej. Du ringer ifrån? Nässjö menar du? Nässjö! Får vi höra ett glädjejubel från dig? Vad sa du? Jubla tillsammans! Vi måste jubla! Det här, du har vunnit 45 000 kronor! Nu jublar vi tillsammans. Är du redo? 1, 2, 3. Woho! 45 000 kronor. Herregud. Det är helt otroligt. Häng kvar i luren, min vän. Ta hand om dig. Hej då och 1000 kronor. 45 000. 45 000. Det är så mycket pengar. Vi ses imorgon igen. Samma tid, samma kanal. Ta hand om er så länge. Gå ut och njut i vårvädret. Hej då. Hej då.